Tjena! Välkomna till PPFs YouTube-kanal. Jag heter Felix Eriksson, jobbar på Pure Performance Factory här i Krylbo, södra Dalarna. Vi ska köra ett pilotavsnitt. Vi är helt nya på YouTube. Vi har ingen aning om hur det fungerar egentligen. Men vi tänkte prova i alla fall och se om det är någon som gillar det vi håller på med. Liksom. Vi bygger racebilar och säljer delar till racebilar, tunar racebilar. Ja, vi är en one-stop race shop kan man kalla det egentligen. Jag tänkte att ni skulle få hänga med lite och kika på vad vi håller på med. Vi tänkte att vi ska köra en liten genomgång av vad som egentligen är gjort med den här och vad det är för ändamål med bilen. Vem som äger den och vad det blir för drivlina och lite sånt här. Camaro 69 i alla fall, som ska vara byggd för att köra Street Week och typ lite mindre typ no-prep-tävlingar, lite så här flygfält. En kund som heter Kribbe som varit kund rätt länge hos oss som bestämde sig för att vi ska få bygga den här bilen åt han. Han fastnade väl egentligen för dragracingen efter att han hade en blanksvart Nova som vi byggde en turboinstallation med en LS dubbelturbo i med typ 1600 hästar eller vad det nu kunde ha varit i den. Den bilen så körde han typ 2 dagar på Street Week för 2 år sedan tror jag det är nu. Sen var han tvungen att bryta för att han skulle iväg på en rallytävling för han håller på med rally också den jävla dåren. Han gillar motorsport överlag kan man säga. Men efter det så bestämde han sig för att dragracing det var fan någonting han ville hålla på med för han tyckte det var så jävla fränt. Då började han väl fundera lite på vad han ska ha för bil och kom underfund med att det skulle vara en 69 Camaro. Visst, det finns 1 miljard olika sådana här 69-år i världen men ska försöka göra den här lite speciell i alla fall. Det började med att Kribbe egentligen hittade på ett gammalt racevrak kan man kalla det. Så vi har inte slaktat en fin liksom original Camaro 69 utan det var en äcklig Camaro från början. Så är det någon som vill bygga något fränt av det här så förstår det en Camaro 69, vad ska man säga, en subframe kvar här då. Heter inte subframe men... Som ni ser nu då så sitter det ju lite grejer monterat och det jag har gjort då det är väl egentligen att montera fronten och dörrarna, fått dit karossen som vägt in allting efter vilken ride height vi vill ha och satt allting så som vi vill då. För det skalet som jag fick att utgå ifrån, det var inte så mycket liksom. Den var ju en helt sönderkapad kaross egentligen. Ja, allting var snett och krokigt på så man fick gissa sig fram lite. Jag tror att det har kommit ihop rätt hyfsat ändå, måste jag säga. Man får fila lite på bitarna om man vill att det ska bli liksom schyssta glipor och allt ska linjera fint och sådär. Men det Kribbe är införstådd med att det här är fan inte gjort en handvändning. När det är ståltak, stålskärmar, det tar en fruktansvärd tid att få till allting med rutlister och med A-stolpar och skärmkanter och skit som ska sträckas ut för stora däck liksom. Bara här bak liksom, den ser lite demolerad ut hela skärmen nu för den är sönderkapad hela skiten och utsträckt då, så Mats Tolander var här och grovrikta till den lite grann efter jag hade börjat svetsa den för det slagit sig lite grann då. Det som egentligen är gjort så är väl att hjulhuset är kapat här på mitten så det är ilagt typ 4 tum då så att det är sträckt åt båda håll. C-stolpen är helt nyutbytt. Hela skiten. Om du kikar och filmar lite bakifrån så ser man bättre. Stolpen, den går liksom längre ut. Original så viker 69ans C-stolpen, den viker av redan liksom direkt här. Så vi har fått ungefär 50 mm längre ut liksom, jämfört med hur det var original. Och jag tycker inte att det syns inte på ett sånt vis så att det liksom stör sig inte på det. Men det var lite tricks i alla fall eftersom 36 tums, 17 tums brett slick, det hamnar ju här uppe och det är superduper brett. Så det enda sättet var att göra så här. Alternativt göra någon bula eller någonting. Men det här var en snyggare lösning så det fick bli så. Det gjorde jag egentligen av en rak plåtbit från början. Det här var bara en provbit som jag vevade ihop lite snabbt. Då, men då ser ni i alla fall lite grann. Det är lite engelshjul, krymp och sträck, lite bända och bryta. Och, ja, det vart en plåtbit till slut. Så det blir mycket sådana här plåtbitsjävlar på den här bilen. Mycket kapa, slipa, banka, svära. Ja, lite cigariller emellan. Det är nu man får idéer när man ska vara ute och suger i sig lite styrka och visdom. Går ner i lungorna och sen upp i hjärnan. Rutramar och skit, det är sånt som tar tid. En instrumentpanel har vi fått till där inne också. Dörrgångjärn,
nya trösklar. Taket bytte vi också för det var också knöligt. Och bakskärmarna också nya, även fast de inte ser nya ut nu för det har vi hållit på att rikta och svetsa och slipa och dona med dem. Det enda som är kvar egentligen från originalkarossen, den här plåten under bakrutan och lite runt lyktorna för att få infästningen till baklyktorna. Annars är allting bytt. Jag vill dona lite här bak, få hit en vinge. Vingarna går att göra på 17 000 olika sätt. Jag tycker om när du har ett lite stöddigare vingblad från sidan. Jag älskar ju liksom en riktig kolfiber ProMod-kaross, stor vinge liksom. Det ska se köttigt ut. Jag har fått hit vingen nu och byggt ett skärmfäst här bak för det blir dubbla bromsskärmar. Det måste ha när du åker över ett visst antal kilometer i timmen. Den här kommer ju garanterat att gå en bra bit över 300 km i timmen på 400 meter. Drivlinan då? Vi börjar bakifrån tycker jag. Lär man ju ha en stöddig jävla axel som håller emot. Så det sitter en 10-tums Strange full floater aluminiumhusaxel. Det är alltså en ProMod bakaxel. Vi har samma bakaxel på våran Chevelle ProMod-bil. Den går inte sönder. Det behöver vi inte oroa oss för i alla fall. Framför den kommer det att sitta en kolfiberkardan. Typ 4-tums grov jävel. Dels för vikten, dels för att vi har haft väldigt lite problem med kolfiberkardaner på alla våra bilar som vi har satt det på genom åren. Så det känns liksom som ett givet val. Och ja, priset är väl vad det är, men det kan man ju tycka att man borde hålla på med något annat om man ska bli som priset. Det sitter Penske-dämpare bak som är ombyggda av Afterworks, Ron G. Så att det är liksom top of the line stötdämpare. Samma sak fram också, de är också ombyggda av Afterworks med extra travel length. För att få viktförflyttningen på bakhjularna på den här bilen eftersom vi ska åka på Street Week som inte bara är typ full prep Malmö. Det kan vara liksom riktigt kassabanor ibland. Och då lär man ha en bil som funkar på allting och det är precis vad det här ska bli. Framför det sitter den Mark Micke 400-låda, nyrenoverad. Den lådan är egentligen exakt samma eller liknande som vi har i våran ProMod-bil också. Tål 5000 hästar. Mark Micke, hans lådor, konvertrar och shiftrar, det är det som gäller i de här lokalerna i alla fall. Sen framför det här då, där blir det ju det vi egentligen är bäst på när det kommer till dragracing. Och det är LS-baserad turbomotor då. Så det blir en dubbelturbo, LS, aluminiumblock, värsta topparna du kan köpa för pengar. Callis, billetväv, alestakar. Det blir en strokad 427 kommer den bli på. Torrsumpen, den är ju autovärdig då, så det är ett billettråg fräst med pumpen integrerad på sidan då, så det tar jävligt lite plats, väger lite och du slipper en massa jävla slangar och skit, så det är riktigt jävla fint. Det blir bara fina saker på den här bilen och det är det enda Kribbe har sagt liksom, när man frågar om du får det här och det här alternativet, gör så det blir bra. Det är det enda han säger, gör så det blir bra. Så det är det vi siktar på. Sen blir det dubbla Precision 86-85 Next Gen turbos då. Så de kommer ju klara av alltså 2000 plus hästar om det ska vara så. Det kommer att bli E85 i den här istället för metanol då, som man skulle kunna tycka att vore det självklara alternativen när det liksom är dragracing och riktigt jävla high horsepower liksom application. Men Kribbe vill att den här bilen ska vara så extrem men också så simpel som möjligt. Han vill inte att det ska vara några extra krusiduller och liksom någonting som kan krånglas och fitta. Så kör du E85 så då slipper du dubbla spridare, dubbla liksom soppatankar, dubbla soppapumpar. Nu är det liksom en tanka på macken, åk till banan, fiska skiten och alla. Det är mycket mindre service också liksom på att ta ur massa jävla spridare och skit efter man har kört ett race liksom. För metanolen den förstör ju liksom alltid sin väg. Så jag förstår han till leka och det är bra. Man sparar lite vikt på att inte köra på metanol. Jag tycker det är rätt klokt av han faktiskt. Sen blir det ju en stor jävla oljekylare fram då och kylare för växellådan och allting. För ska han åka liksom 150 mil kanske, 30 mil transport liksom mellan två banor. Då ska du ha en bil med 2000 hästar som du ska kunna åka runt med som en vanlig jävla gatbil. Då lär du ha lite kylning. Styrsystem, det blir Fueltech då såklart, för det har vi använt på
alla bilar vi kan egentligen så använder vi Fueltech på när det kommer till dragracing. För det är ett sprut som är gjort av dragracers och för dragracers. Deras loggsystem och allting, det finns ingenting som är så lätt bearbetat och lätt jobbat som Fueltech. Liksom det sitter på varenda riktigt jävla snabb bil i USA. Alltså mer eller mindre. De har verkligen lyckats. Så vi kör Fueltech efter 600 på den här. Det är väl ungefär den drivline-setupen som vi kommer att köra. Hjulbasen är ju original. Den är inte liksom stretchad till 110-15 tum liksom. Ena hjulet sitter lite längre fram och framhjulen är staggered och det har att göra med att få lite fördel. Du får ha 1,5 tum eller om det är 2 tum staggered på framdäcken och det har du för att få längre tid på dig innan du klipper fotocellen så du hinner få upp lite fart på bilen så att säga. Det är en fördel man ska ta nytta av när man bygger en riktig dragracebil. Sen blir det ju en PDM-modul som kommer styra hela elektroniken då för själva bilelen och allt annat och liksom soppapumpar och hela den skiten och strömförsörjningen. Det är en bit fram nu innan vi ska börja med allt det där. Men det blir ju lite grejer på en gatbil så att säga för att kunna åka runt då. Så beställde hem en helt original 69 RS grill, emblem och allting då, lyktsargar och allting. Så jag tycker det här, istället för att ha någon jävla klistermärke eller någonting eller airbrush, att nu blir det liksom the real deal. Det ser stock ut liksom. Sen blir det väl ett par dimljus här nere också. Men jag tror att jag kommer att såga ur de här ribborna här emellan. Så kommer jag antingen sätta en rund LED-lampa på baksidan. Eller 3 stycken små LED-ramper i de här. Så att du får ha det här stuket hela tiden liksom. Nu är den ju urkapad hela fronten då för att få in luft på kylare så att du har bra kylning när du åker transportbanan sen. Så då tänkte jag, då gör jag bara en jävla plåtjävel bakom som man kan täcka för så att du slipper liksom fylla hela huven under med massa luft. Det är väl ungefär det som kommer att bli här framme. Sen har massa jävla originalemblem och skit också. RS frontemblem och det här Camaro och By Chevrolet, allt det här, det ska på så att det blir inte några dekaler liksom, och klistermärken, det blir äkta vara. Så det blir lite känsla på grejerna. För att montera fronten och så har jag byggt där alla de här jävla Klikos-grejerna sitter. Och så sitter det ett träd inuti, eller man ska säga det, som en ställning som förstärker upp hela fronten. Och sen är den påskjuten på 2 stycken billet-klykor som jag ritat som vi har fått frästa av Anderström sen då. Det kommer att bli rätt mycket fräna billetprylar på den här innan det blir klart också här på känn. Nu lyfter jag av fronten så ni får se hur det ser ut här under. Det har inte hänt egentligen ett skit här än. För vi väntar ganska länge på att alla motordelar ska komma. Och den som sitter i nu, det är bara ett mock-up-block egentligen. Motorn i alla fall sitter ganska mycket längre bak än vad man vanligtvis ser i dragracingbilar. Just av den anledningen att den här bilen ska inte kanske bara vara byggd för att gå på liksom 10 fullprepp liksom superklibbig bana, utan den kommer att gå på dåliga banor, helt opreppade banor, rå asfalt egentligen. Då vill du få viktförflyttningen till bakhjularna så mycket det bara går. Så motorn sitter ganska högt, ganska långt bak. Som ett exempel så kan vi säga att Kims Camaro som har gått Street Week också, gått fruktansvärt jävla fort. Men den motorn, den sitter ju nästan här framme vid fjäderbenen på den. Så ja, ni ser skillnaden här. Så motorn sitter längre bak, ungefär på samma höjd som i den. Men det kommer att hjälpa oss för att förflytta vikten och ha motorn på rätt ställe. Vikt för övrigt så är ganska relevant i det här fallet också, eftersom Kribbe valde att köra en stålkaross som inte liksom väger som en fjäder. Så torpedväggen, titan. Bärarmarna fram, titan. Du har wishbone-stage till bakaxeln, det är titan. Pedalställe, titan. De här delarna vi köpt från CJ Race Cars då i Florida. Samma firma som byggde Cletus 69 Camaro också. Det är påkostat ordentligt här kan man säga. Kolfiber är ju fronten, väger ju egentligen ingenting. Den kommer ju väga lite grann när vi har plockat dit alla jävla lyktor och skit som ska vara där och åka på gata. Men jag har här nu de här jävla fästena som jag pratade om också, som fronten sitter i då. Så de där går det att köpa liksom en uppsjö av olika modeller, men de där ritar själv och laserskurar ut fästen så du kan justera upp och ner lite om man skulle behöva då. Det är en fördel med att vi har Andreas Anderström, North Island Engineering, som ligger här i stan också. Så han har ju en 5-axlig fräs då, så han kan fräsa precis allt möjligt vi vill. Alltså motorblock, toppar, han gör vad som helst. Och sådana här små fästen, det
det är guld värt att kunna måtta, sätta sig och rita Inventor, skicka iväg en ritning, få en del efter 24 timmar, ibland 2 timmar. Han är väldigt snabb och då är det bara bisyssla än så länge fram. Ja, det är väl det som ni ser här framme i alla fall som är gjort. Dörrarna, också kolfiber från Larry Efforts Race Cars. De är monterade med rör utifrån chassi här då. Samma sak här har vi ritat fästen då, som Anders har billetfräst och klykor som är fastskruvade. Då sitter det en förstärkningsplåt på insidan. Sen har jag täckt in allting med plåt här då för att det ska bli tätt när du stänger dörren. De här dörrarna väger inte mycket kan jag säga. De är väldigt lightweight. Vi gör allt för att få den här Steelbody Camaron så lätt som det bara går. Här är en fränskylt. Det är inte många som har en sån här planka på väggen. Fick vi av Micke Westberg när han vann Sick Week 2023. Vår lilla guldpojke. Ganska mycket kolfibersaker här också. Bakre delen av kardantunneln är kolfiber. Kolfibergolv, kolfiberpaneler överallt. Trösklarna också specialbockade och tillverkade och med en liten kolfiberplatta i mitten då. Bara för att få det lite spännande. Lite annorlunda kanske mot vad man är van att se. Hjulhusen också kapa in idag faktiskt. De har också kolfiber från Larry Efforts. Riktigt fin kvalitet på dem. Ett jävla mickel med det och få till det med mallar och kapa så att du får så lite glipa som möjligt liksom. Så man vill egentligen kunna bara dra en liten tunn limfog liksom ut mot karossen då när du har monterat allting för sista gången då liksom. Och när du åker på gatan vill du att det ska vara tätt för att det inte ska spruta in en massa skit i bilen. Liksom. Du håller det rent och tätt. Och åker du Street Week, ja då hamnar du säkert på att köra genom regn och på en jävla grusvägar och allt möjligt. Den här är nyss tillverkad och själva främre kardanskyddet då, som är i Dokol det också. Sitter bultat ner då så att du kan ta bort det om du behöver. Men nu har jag byggt det här på så vis och vi har så hög tunnel bak, den här kolfibertunneln, så att om vi ska ta bort kardan så behöver vi inte släppa på någonting, utan det räcker med att vi skjuter fram, släpper på knutkorset på bakaxeln på third membern, skjuter fram med kardan. Sen drar vi han bakåt upp över bakaxeln, så vi behöver aldrig röra det här överhuvudtaget egentligen. Och vi har så pass mycket frigång här så att vi får bort växellådan bakåt, avstyrningarna på torpeden och kan sänka ner växellådan. Så allt det där behöver man aldrig röra egentligen. Om det inte har hänt någonting riktigt hemskt då, men som sagt, kolfiberkardan brukar inte gå sönder. Det här är väl lite plåtning och skit gjort och med rutram. Det var ju ingenting som fanns heller så att säga från när bilen kom då liksom. Allting var urkapat och så där har man ju fått bocka till ett rör då efter hur man vill ha rutvinkeln då. Det ska ju följa med fronten, den ska ju ligga liksom slätt emot då. Så jag har fått bocka till plåtar sen då och täckt in det där. Och varför det är så här guldiga svetsar då är för att det är ett lod, silicon bronze heter det. Det funkar bra på tunn plåt. Det spricker inte lika lätt, det blir lite mjukare svets eller vad man ska säga. Ser lite roligt ut också. Sikofalsa, lite spår och grejer så ser jävligt roligt ut tycker jag. Hjulhusen de är så långt fram som det går, så högt upp så de är hela vägen. Om vi går bak här så ser vi liksom hur högt upp de här hjulhusen faktiskt är. De är ju hela vägen upp. Här sitter den i rutan. Eller där rutan ska skruvas fast. Så det är så högt upp det går bara för att få plats med feta 36-tums slicks. Så ja, här bak sen då så blir det ju bränsletank. Kommer sitta här i mitten. Ungefär 35-40 liter räknar jag att det skulle bli och det får räcka för att åka transport med. Han får ha en liten jerrydunk eller någonting i släpet bakom. Framför det så blir det en liten breeder-tank och en catch-tank egentligen för VBS-ventilationen. För Jimmy som har byggt chassi så han har förberett så det i de övre ramrörarna hela vägen från motorn fram så är det förberett så att du ska kunna ha slangar från ventilkåporna ner i ramen och så går det bak ända tills där hjulhusen börjar ungefär. Och därifrån går det slangar sen upp hit till den här burken som jag ska bygga här då. Och sen blir det bara ett litet hål upp genom karossen här då som den kan ventilera då liksom. Här bak sen också så ska det ju allting täckas in med kolfiber då, så det blir kolfiber under så att säga tanken här. Samma sak ner på sidorna här så ska det möta upp med hjulhuset. Ja, så det blir några triangelbitar här då så att säga med kolfiber då för att få allting helt tätt egentligen. När du burnar får du en jävla massa gummi överallt också, gummirök som letar sig in och ju tätare det har ju mindre sånt skit får du in i bilen liksom. Man får ju tänka hela tiden på att där du skär av det och allting att det ska gå att få ihop det vettigt utan att det blir någon knickedickar liksom när du ska täcka in. Här ser ni också, de här plåtarna har jag också bytt ut.
Där har de en liten jävla buljävel som är kvar sedan tidigare fadäser, men den tänkte den får fan, det är spackelgubben fixa till. De här var helt jävla inbackade och knöliga så att de tog jag bort och gjorde nya. Det var ju också för att göra urtaget här, det är ju för frigången för wheelie bars. Det hamnar ganska högt upp på den här bilen för att vi ska kunna ha den så pass låg som vi vill liksom. Man får hela tiden tänka sig för innan man kapar bort något skit och ångrar sig liksom. Skärmfäste har jag hållit på med också här senaste veckan. Så det blir dubbla skärmar då. Vi kör samma skärm. Jag ska gå och hämta den här förresten får ni se. Det är alltså den här typen av skärmutlösare som vi kommer att använda. Det är samma som vi har på våran Chevelle. Och vi har aldrig någonsin under alla 10 säsonger som vi har haft den här bilen har vi haft ett problem med skärmarna. Det är lätt värt att ha dem. Här så, det ser buligt och äckligt ut här, men det är original alla punktspetsar för förstärkningarna som sitter från insidan. Men det kommer en kofångare över här då. Och original kofångaren, ja, den väger säkert 20 kilo eller någonting sånt. Men det har vi såklart en i kolfiber också. Så det ska måttas in den och den blir avkapad här någonstans. Sen blir det hitta på ett par baklyktor ifrån USA. Ombyggda med ny rostfri sarg och så sitter det LED baklysen. Riktigt schyssta men väldigt dyra också. Men som sagt, Kribbe vill bara att det ska bli bra. Vingbladet som jag har gjort i aluminium så det är ju, den är inte helt rak heller utan jag har ju kört med krymp på sträcken bakifrån här så att den är efter samma form som bakpartiet på bilen har. Den är inte helt rak liksom. Samma sak är med de här vingbladen också. De går lite inåt för att följa liksom, jag ska säga linjen på bilen. Sen skuffen då, så då har vi en skufflucka som också är kolfiber. Superlätt. Så då har jag gjort kapat bort all originalkant eller vad man ska säga som fanns här då för gummilisten då och gjort en försänkt läns istället då som jag har svetsat i dusfästen för att spänna fast skuffen med då. Så när man lägger dit den så är det meningen att det ska bli liksom helt slätt jäms med då. Och det är lika med alla rutor och allting också ska ju vara att det blir flush. Ja, det där var väl allting egentligen vi hade att erbjuda den här gången. Det som är på kommande så är att motorn ska byggas ihop. Ärtan håller på med den just nu och kollar med frigång med veven och stakarna och allting. Så Fredrik på FP Engines har precis just hona och borra och fixa det. Sen är egentligen allting redo för att sättas ihop. Så motorn ska ihop, sen ska den i bilen. Då ska vi börja med bygga precis allting här under huven. Grenrör, tryckrör, torrsumpstank, kylare och kylarslangar och ja, allting då. Och när vi har egentligen alla stora komponenter på plats så då kommer vi också börja med elen. Montera alla elkomponenter in i bilen. Få allting sånt schysst och sitta på någon bra eller vettig panel liksom så att det är ur vägen. Och det kommer ni också få se liksom hur vi gör våra elsystem och sådär. Men som sagt, motorn nu först, sen grenrör och de ska väl jag snida ihop. Istället de här rackarna från Elmer Racing. Billet, rostfria kollektorer. Slip-on som man sticker i rören och svetsar runt. Jag tror också för viktens skull att det blir titan downpipes och bullhorn från turbosarna och från wastegaterna. Det hade varit pricken över i. Om ni gillar det här så får ni gärna följa oss på Instagram, Facebook, subscriba på YouTube, gilla och kommentera. Besök gärna vår webbshop också, www.pure-pf.com. Vi har 2100 olika produkter till racebilar, mycket BMW-grejer, motordelar. Alltså snälla gå in och kolla där bara. Vi har även en knapp på webbsidan till vårat PPF-forum som vi återupplivar. Ja, det vart en jävla massa snack här nu i det här klippet. Men som sagt, det här är helt nytt för oss med YouTube. Ser vi att det är ingen jävel som bryr sig om det här, då skiter vi i det liksom. Tycker ni att det är bra liksom, och ni vill se mer av det här så subscriba, kommentera, gilla. Säg vad ni tycker helt enkelt. Så ska vi försöka göra mer av sånt här. Så ja, det var allt för den här gången.